Tjena, tjena! Sverak här. Ni ser en pausskärm framför er. Varför gör ni det? Jo, därför att spela in. Ja, det gör jag. Därför att vi har hamnat på ett helt nytt ställe. Vi har hittat en ny kraft. Vi kan typ ta oss bakåt i tiden genom att titta på ett foto. Jag vet inte om det kanske är där hon är med bara eftersom hon behöver vara där. Men, hallå? Hallå? Ja, allting rör på sig som det ska. Det här var när hon var liten och samma dag som pappan dog. You know the rules, Dad. Max, tell him. Whoa, hey. När hon blev uppfuckad. Kompisen. Okay? Yeah. Kolla. I just yeah, I'm fine. Vi är små. Give me the thumbs up or thumbs down. Well, I might just allow this one into the family album. You're the boss. What is this? But not the cook. William is here. And Chloe is just a kid. Am I that far back in time? Mm-hmm. In France, they call them crepes. I'm 18 years old inside my 13-year-old self. How? Cute! I volunteer to break the eggs. Do you remember how many eggs? Mom said it depends. Man, I remember Chloe reading this. But not after today. Girl gamers, redneck shit och dubstep är väl typ. True. Är det någonting vi kan... I know I've seen those pictures before. Oh, don't you dare question the chef. Me and daddy. Jeff. Nej, det var han sa det. Note. I am when your mom... Joyce loves William so much. Jag fick en tanke nu. Borde jag inte kunna stoppa honom från att köra ihjäl sig? Rent logiskt. Jag vet inte. Är det här... Ja, den är inspelad. Ja. Jag är så rädd att den inte spelar in som det ska. Vad står det här? Good luck, hubby. We're so proud of your promotion. You get a week of two whales waffles in your own house. Your loving wife. Kamera. Now I get to take a picture. Strike a pose. Make me a star. Det var den vi tog nyss. Just make me look young. Kanske. Eller nej, vi var med. Huh. Oh! Butterfly effect. What the fy. Alltså vi kan bara... I love William like he was in my own family. I won't let him die today. I won't. Kan vi stoppa honom? Stopp! Stopp! Hello. Hey, honey. Just making a fabulous breakfast with Chloe and Max. We're all going to work at the Two Whales. What? Oh, I didn't know you had to get groceries. Of course I'll come pick you up. Jag vet inte om vi ska stoppa honom. Be there shortly. Love you. Alltså. I have to stop William from taking his car today. I have to go rescue yonder queen at the Save Mart. She doth have many bags of delicious grub for us to feast upon. You are ridiculous. He'll be grateful for that someday. Var är nycklarna? Where are my keys? That's a dollar for the swear jar. You mean your college fund? Keys, please. Jag måste hitta nycklarna före honom. Back to the lighthouse. Okej, så de har alltså varit där en massa innan. My family never took fun goofy photos like this. Nej, nej. Cookies and popcorn. Nej, sluta. Vi måste ju spela tillbaka till innan han... Vänta. Ja, fotot vill jag ju ha kvar att vi tog. Men var hittar han nycklarna? Här. Score. Om vi gömmer dem. En blomma. Åh, oh, gömma nycklarna där i. Gud, då kan jag inte hitta dem. Om det inte är förutbestämt, men det, alltså... I know they never took that big vacation. Nej, men nu kanske de gör. What a mess we made. I remember those cool drawings I did with Chloe. Alltså det här är ju... Jag är så nyfiken nu. Be there shortly. Love you. Det är ju
ascoolt om vi ändrar tiden. She doth have many bags of delicious grub for us to feast upon. You are ridiculous. You'll be grateful for that someday. Shit, where are my keys? That's a dollar for the swear jar. You mean your college fund? Vad är det som är pausat? Okej. Okay. Så hittar han dem där under hatten. Shit, where are those keys? Another dollar for the swear jar. Oh, DVDs. Oh yeah, I miss my Ja, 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 okej. Okay. Ah, cookies and popcorn. Nej. I knew this thing would come in handy. How did my keys get in here? Nej. And no Chloe and Max wine tasting session. Dad, don't blow it because tonight your mother promised to make us a world famous surprise with chocolate cake for dessert. Max, you'll be here too, right? She's never leaving me. Men jag måste... Hallå! Tusan! Fisen också! Vi måste alltså spela tillbaka rätt långt. Men jag vill ha kvar fotot. Eller var är detta? Där, ja. Nej, men vänta. Vi kan spela tillbaka. För det är bara telefonsamtalet. Där är fotot. Jag vill ha kvar det. Jag har nycklarna. Men är det någon annanstans? Fönstret. Så hör han inte det. Throw keys. Stäng. Bra. Oh, jag hoppas jag gjorde rätt nu. Åh, oh. Oh, vad skönt vi slapp se det igen. Och nu hör han inte dem. Underbart. I know I had those keys right here. I know it. Forgot all about you, little buddy. Release the keys. Skön fassa. Last time I ordered from Spy Guy Electronics. Spy Guy. You can take the bus, right? The stop is right down the street. This I can do. Good call, Max. Oh yeah, the bus is great. It comes every 15 minutes and there'll be plenty of room for you and Joyce and groceries. Varför gör hon reklam för? And it'll save the environment. You sold me already. Ooh. I'm off to yonder bus stop. Joyce will love this. Men, oh, vad jag är nyfiken. Har jag ändrat? Max, you are being so fucking strange. You feel okay? Chloe, I am awesome. We are awesome. Swedak is awesome. Hey! Seriöst. Backpacking. Fortfarande kvar sin pappa. Men vänta, gift... Nej, minnet ändras. De är inte gifta längre. Fortfarande med pappan. Brutal bild. Men Jesus. Så att hon gick aldrig igenom den här rebellfasen då. Det är coolt ju. Men vad hände? Shit, allt. Hello, are you even listening, Maxine? Allt är ändrat. Max. Never, Maxine. Max. Sorry, Mad Max. You're not pissed at me, right? Va? Är hon snäll? You wanna go hit the girls' potty and smoke a peace pipe? I think Max is high. She's acting like so weird. You cool, Max? Nobody listened when I said we shouldn't let her in the vortex. Courtney, you don't want anybody in the club. Like whatever. Är jag med i Vortex-klubben? He hooked up with Stella? Nej. Och han har en annan brud. Oh no. This is totally fucked up. What else have I changed? Chloe. Hon måste ju gå på skolan, eller gå kvar på skolan då. Om hon inte har rebellerat. Han är buschaufför. Vad roligt.
Men allt det här jag har gjort då, stulit pengarna och hela den skiten och gjort inbrott på badet och det där. It doesn't matter liksom. Tror jag inte. Det är någon sån här jättebra musik i bakgrunden. Som är så lågt så att jag tror inte att ni hör det bara. Enbart för att copyright, ni vet. Jäkla copyright. Alltså det är så. Det hade varit så kul. Det fungerar ju så här att de som gör spelen, det är aldrig de som gör musiken, utan de hyr ju in eller betalar företag, andra företag som är musiker att, eller har musiker att göra musik till dem. Och det är oftast inte spelföretagen som claimar klippen, utan det är ju de som har gjort musiken. Så det är liksom ett tredje företag som, eller något företag bort om man säger så, som claimar. Men I guess that is how things work. Vänta, vänta. Oh, ja, Val. Hej. Vad gör du där? Varför såg hon glad ut? Ligger döda valar. Såg hon inte glad ut först? Oj. Okej. Men det här vet jag också. De pratade liksom någonting. Alltså det hade hänt. Var är vi i tiden? Är vi fortfarande liksom på samma datum fast om saker hade varit annorlunda, vilket vi ändrade nu. Och vill vi ändra tillbaka så han dör igen? Nej, bara för att saker ska liksom vara rätt. Vi har ingen aning. Hur är det med hon som mår det så dåligt? Mår hon fortfarande dåligt? Eller vad, hur mår hon? Oj, oj. Nu ska vi se. Det här är ju... Det här kan ju vara slutet på detta avsnittet, kanske. Alltså, den här boken. Jag för mig det här är böcker / kapitel, precis som, alltså episod som många andra. Kom igen nu! Ta bort den här copyright-musiken och... Max Caulfield. Pappan! Taking a break after taking Seattle by storm, huh? We thought we'd never see you again after you left for the big city. No. I'd never do that to Chloe. Speaking of, I know she's been dying to see you. Hold on. Vi kommer att känna igen henne. Chloe, you have a visitor. Vad händer med alla här sköna punkstilen då? Nu. What the fuck? Nej. Vad har jag gjort? Det var episode 3, ja. Shit! Vad har jag gjort? Det där kändes inte bra alls. Det där kändes inte alls bra. Episod 4. Men det här får ni ju vänta till. Tyvärr blev det lite korta avsnitt, men det var ju bara för att det var slutet här. Så att imorgon 17.00 så kör vi väl igång episod 4, Darkroom. Vad tusan, hon sitter, jag är med i Vortexklubben och hon sitter i en rullstol. Vad i fjärten har jag gjort? Det känns som att jag måste försöka hitta ett sätt att ändra tiden igen. Jag vänder. Vi får se. I vanlig ordning, följ mig i social media, länkar här under, eller inte länkar, det står vad jag heter här under. Jag är jätteaktiv på Instagram, till exempel. Och ja, häng med på denna serien. Så kör vi vidare. Ta det lugnt, ta det hårdåk och ha en anktastisk dag. Adjö.